Madrid's Forever Animal, La Pera, Somos Lo Que Somos presents Cinema Music 709 RAYIRAJESHRAJ. For watching one day more Cinema Music 709 RAYIRAJESHRAJ. And don't forget to share your videos with family and friends, and of course, subscribe. Nu duckar vi och drar. Det här är min dotter Lollo och hennes gäng Barracuda Queen. Mamma, sluta. Men vi har skuld. Fråga mamma eller pappa. Ja, nej, förlåt. Jag glömde. De kan inte följa på deras perfekta dotter. Tyst! Vänta, har jag sett oss? Varför är alla killar i svin? Hörrni, vi löser det här. Herregud. Klara, är du där? Alltså, det kanske inte är en så dum idé. Huset står ju tomt. Vet du vad som säljer bra? Konst. Det tar ju bara från de rika. Som Robin Hood, typ. För Barracuda Queen. Jag måste få stopp på de här inbrotten. När barnen börjar bryta mot lagen, men då tycker jag att då har festandet gått för långt. Men gud, vad är det med er två? Alltså, konflikter inom gruppen är ju skälet för ligor och vi. Är du nervös? Kom igen, kan vi inte bara ha lite kul? Jag hatar att vara fattig. Jag med. Lollo, du är inte fattig. Du behöver inte ens jobba. Hey! What's it to you? For watching one day more Cinema Music 709 Live, RAYIRAJESHRAJ. And don't forget to share your videos with family and friends. And of course, subscribe.